San, Jag skulle vilja skapa mig ett konto på webbkurs-servern Så jag tänkte vi tar och kikar på hur man gör det där. Ett konto kan du skapa om du är student eller personal på Högskolan Väst. Och det är jag, så nu skapar vi ett konto. Det jag gör är att jag surfar till webbkurs.ei.hv.se Webkurs ei hvsc surfa dit och jag kommer till den här sidan. På den här sidan så kan jag antingen trycka direkt på den stora skapa konto knappen eller så kan jag titta vidare på lite grann om servern. Tanken med webbkursservern är att det är en server där man lagrar webbfiler. Har du problem med kontot på den här webbservern så ska du inte höra av dig till skolans it-enhet. Om det är problem med webbkursservern så är det mig som du hör av dig till. Här finns en länk till Christian Olssons e-postadress. Jag kan då hjälpa till med lite saker som har med kontot att göra. Information om servern. Filerna finns kvar. Så länge som kursen, programmet håller på. och Det kan hända att kontot rensas men de gångerna som det rensas så får man reda på detta i förväg. Lagra bara webbfiler på servern och i bästa fall så lagrar du bara saker som är i kurser aktuella just nu. Varje person har 500 megabyte man kan utnyttja i sin hemkatalog och när den här gränsen på 500 megabyte är nådd kan man inte längre lagra några filer. Du kan se ditt diskutnyttjande genom att klicka på hur mycket disk använder jag.php i din hemkatalog. Vi ska göra det alldeles strax. Då får du även tips på hur man kan minska diskutnyttjandet. Här ligger lite filmer som hanterar vad som man kan göra. Här finns lite mer information och nu kommer vi till knappen skapa konto. Jag är student eller personal vid Högskolan Väst och jag matar in mina uppgifter för att skapa mig ett konto. Det är de riktiga uppgifterna som jag matar in här. Jag, ska, jag har användarnamnet IMCOH. Det är mycket möjligt att du har användarnamnet ABCD-0123 eller liknande. Inga snabela eller student eller HVS eller någonting annat, utan bara rena användarnamnet. Mitt användarnamn är IMCOH. Mitt lösenord är sådär stort och jag trycker på skapa kontoknappen. Hej Hejsan och här kommer du ut förnamn och efternamn och i mitt fall så svarar den du har redan ett konto här mycket riktigt. Jag har ett konto. Hade jag inte haft ett konto så hade det stått istället skapar användaren och skapar databasen och allt klart. Nu har jag ett konto på min webbkurs server så jag ska surfa till min hemsida. Jag surfar till webbkurs.ei.hv.se följt av tilltecknet som är tecknet som du hittar om du trycker in allt GR och knappen bredvid Enter på ett vanligt tangentbord. Den här vågen är det. Efter det ger jag namnet på mitt username som i mitt fall är IMCOH. Tycker på den knappen och jag befinner mig nu i min hemkatalog. Jag har fått en hemkatalog skapad med 500 megabytes lagring. Jag har även en databas skapad åt mig. Databasens namn är samma som mitt användarnamn i och med att mitt användarnamn är IMCOH heter min databas även den IMCOH. Jag kan inte skapa fler databaser. Jag kan däremot skapa hur många tabeller jag önskar. Om jag undrar hur mycket disk som jag använder så klickar jag på hur mycket disk hurmycketdiskanvänderjag.bhp och jag får upp en sida där det står diskutnyttjande för och mitt användarnamn. Den här uppdateras varje dag så om jag lägger dit massa filer kommer det att stå samma. Varje morgon kommer den här att uppdateras med information. 500 megabyte som sagt är det. Jag nyttjar 6 vilket är 30 megabyte som jag har lagrat. Det finns inga problem med mitt diskutnyttjande. Kom bara ihåg att ta bort filer som du inte längre behöver så får du inga problem i framtiden heller. Så på det sättet så skapar jag ett konto på webbkursservern och jag kan även se hur mycket disk som jag har utnyttjat av mina 500 megabyte. Den här filen skapas varje morgon och skulle det vara så att du skapar konto direkt hoppar in och tittar på den här filen så kommer ingenting att hända eftersom det är varje morgon som den här filen omgenereras. Så på det sättet skapar du ett konto på webbkursarven. Tack!